Malmö FF förlorar semifinalen här mot Helsingborgs IF med 2-0. Tom Paul, varför går det som det går? Ja, det är klart det är surt att förlora, men någon gång gör man ju det. Och det är, vi satt och tittade och funderade när Malmö förlorade sist. Och det var, måste ha varit mot Häcken i fjol någon gång. Så det är ju länge sedan, och det är klart att någon gång så åker man dit. Varför? Ja, alltså Malmös inledning är ju jättebra. Tempostarkt, skapar målchanser. Forsberg har en fantastiskt fin volley i stolpen. Så när målet föll för Helsingborg var det kanske inte helt logiskt efter spelet, men fotboll är inte logiskt. Sen växte ju Helsingborg in i matchen lite i kraft av sin tremanna mittfält där man var övertaliga. Och fick såklart självförtroende efter målet. Andra halvväg startade Malmö tufft med frenesi igen, men skapade inte särskilt mycket. Och vi pratar ju här i halvlek om rollfördelning mellan Magnus Eriksson och Mackan. Där jag inte riktigt är överens med mig själv hur jag tycker de ska agera tillsammans. Men jag tycker kanske att Mackan kan inte både vara djupledsspelare och genombrottsman och framspelare samtidigt. Man skulle kanske försöka hitta någon mer renodlat koncept där. Jag är inte övertygad med mig själv. Och Mackan är jätteduktig och gör mycket bra här, men jag skulle gärna vilja säga någon kanske mer som genombrottsman. Just Marcus Rosenberg rann igenom där i andra halvlek och var nära att göra mål när Malmö hade en bra pul, precis som du sa. Det psykologiska spelet, hur mycket påverkade när man inte gör mål efter en sån fin period? Alltså matcher går ju i vågor, och det gäller ju att utnyttja de här höjdpunkterna som man har i sitt spel att göra mål. Och när man inte gör det så kommer alltid motståndarna få några möjligheter. Och HF gjorde ju ett bra jobb i försvaret, alltså både mittbacken där, den unge Johansson och Peter Larsson höll stånd. Och Malmö försökte ju med lite inläggsspel också, och sen på slutet flyttade man upp Pontus Jansson. Även om han utnyttjade så får man väl ändå ge HF kredit för ett bra försvarsspel. På vilket sätt tycker du att på slutet av matchen flyttade man upp Pontus Jansson? På vilket sätt tycker du att man inte utnyttjade det? Alltså, man sätter upp Pontus därför att man vill utnyttja hans huvudstyrka. Och, det där, jag har ju själv varit med om det så många gånger att man plockar upp en stark huvudspelare, då oftast en mittback. Och sen så blir det liksom ingenting, utan man fortsätter att spela i de gamla ljudspåren. Man har alltså helt enkelt inte förberett sig, man har inte tränat på de här så kallade forceringsmöjligheter man har på slutet. Så att skulle man använda Pontus skulle man såklart pumpat in diagonalbollar på honom där han stångar ner. Men lik förbaskat så var ju Mackan och Magnus ganska djupt nere i banan. Så att man fick liksom ingen... Man fick ju inte utnyttja det här övertalet som man fick 11 mot 10. Man spelar ju ändå en ganska lång stund med en man mer på banan. Innan matchen så diskuterar vi David Ackan, hans snabbhet, hur Malmö skulle försvara sig mot det. Redan nu på söndag spelar Malmö FF här hemma mot Bäck och Häcken, där El Kabir spelar som har liknande kvaliteter som Ackan. Hur tyckte du Malmö skötte sig i försvarsspelet idag mot just hans speed? Nej, men det klarar man i stort sett bra. Det var en situation i första halvlek där Albornoz är högt upp och han kommer in bakom och hinner igenom. Sen att han gör 2-0-målet när Malmö forcerar, det är liksom inte något... Det kan man inte hänvisa till det taktiska, utan då är det bara att försöka och forcera och göra en utjämning. Men man hoppas att man har ändå funderat och pratat såklart i de här banorna om hur Häcken ändå... Vad ska man säga, exponera den här sidan med Kabir som kom in bakom Albornoz, så att det inte upprepas igen. För det är, Häcken har ju varit Malmös svåra buggyteam, man säger. Men det är väl två förluster förra säsongen man har mot Häcken. Så att, inne i en liten brydsam period nu med förlust idag, och det gäller att studsa tillbaka igen och komma upp på vägen med en gång. Svenska cupen är tyvärr över för det här året. På söndag väntar som sagt Bäck och Häcken här hemma på Swedbank Stadion.